Klart vi kommit här. Den bubblar som faten. Då tar vi den här stora igen. Åh, oh, fy, får ju inte kasta det. Ja, stackar. Ja, men det är lika bra. Ett dyk. Kväll ska vara kräftskiva. Vi har varit och fiskat kräfter. Och... Så nu ska vi förbereda för kräftskivan. Jag tänkte att jag skulle få komma och prata lite mer med Yvonne. Så jag bad henne hjälpa till och göra ordning och pynta lite vid kräftskivan. Så jag fick lära känna henne lite bättre och se lite som hur hon... Vad hon tycker och känner. Hur tycker du det har varit här då? Jag tycker det har varit jättekul. Fantastiskt roligt har det varit att få vara här. Hur tycker du det har varit det? Att vara tillsammans med tre tjejer så här? Jättekul. Har det där? Ja. Skulle ni, är ju, ni är ju så jättehärliga så det är ju... Ja. Du skulle helst vilja alla tre kvar eller? Ja, men det är klart. Men en, det måste, en måste du välja. Blir det svårt eller? Ja, det kommer det. Bli jättesvårt. Det kommer bli jättesvårt. Ja. Det är ju tre tjejer kvar på gården och jag har väl, håller väl två utav dem som väldigt öppna och bra favoriter. Fortfarande. Ja, det är tufft. Men det är tufft för oss också. Ja, det, ja, det är det ju. Det är det ju. Ni måste ju säga vad ni tycker ja, och känner. Ja, men det är, och... alltså, jag tror det är lite också. Svårt. Man går och avvaktar lite grann och sen så försöker man liksom att hitta någon liten signal ja. Sådär. Men det är klart. Det skulle inte vara fel om Per-Olof uppvaktar mig lite mer. Det skulle jag nog, ja, det skulle jag gilla. Vi är väl olika som personer kanske sådär att, alltså vi tre tjejer, men jag måste nog på något sätt ha något, någon signal för att jag ska våga själv. Ja, förstår okay. du? Ja, jo, precis. Ja, att jag ska våga vad jag, visa vad jag känner så, ja. Så vill jag få en signal på ja, något sätt. Precis. Mm. Ja. Annars blir jag lite låst. Det låter jag. Ja, ja, det är lite inte... svårt. Man är lite rädd, tror jag. Ja, precis. Ja. Får vi börja med en kram? Ja! En av de tjejerna som är kvar är ju den typen jag brukar som kanske kolla in eller spana in. Falla för lite lätt. Så här. Och den andra är ju något helt, står för något helt annat som jag inte alls är van vid. Ska vi se om vi hittar några glas och lite bestick också? Ja, det tycker jag. Det gör det.